God kväll, Anja Gater. Nu ringer hemma redaktionen och du har hunnit med mycket idag. Ja, just nu sitter jag faktiskt i konståkningsarenan, även om det är det som jag kanske har lagt minst fokus på. Jag har bara sett precis själva slutet. Ja, det gjorde du rätt i. Ja, det gjorde jag. Det var helt fantastiskt faktiskt att se fel ryska vinna här. Ja, helt galet. Vad hände med Lipnitskaya? Ah, hon följer ju idag igen och hon ser ju så, jag vet inte, jag tycker nästan det är ont att se henne. Hon är ju helt fantastisk, men alltså att se henne krampa så, alltså att hon spänner sig så och har så mycket förväntningar på sig och kan ju inte slappna av. Och efter åket så, visst, publiken här vrålar ju, de älskar ju henne, men att ändå se henne så fruktansvärt missnöjd, det är man bara känner, men Lilla, vem, du är bara 15 år gammal du. Det ska bli det bästa av allt är att hon har flera OS på sig. Ja, liksom. Ja. Men det var ändå häftigt att se då Sotnikova istället ta guldet helt oväntat. Och Jona Kim. Ja. Silver. Ja, ja. Ja. Hon var glad. Karolina Kostner var jätteglad. Ja. Och ja. Och Sotnikova och Kostner kände som de var kompisar och gjorde high five och sådär. Lite svalare mot Jona Kim. Ja, det ingår väl. Men du, riktigt så heta känslor har det ju inte varit resten av. Den är väl ganska sval svensk dag. Ja, det får man väl säga. Vi börjar med Vöns seger som blåste bort. Ja, Vön. Han blåste bort. Nej, alltså var lite, har du någonsin sett målfoto på någon som tre personer som försöker kravla sig över mållinjen efter att de har stupat i en backe liksom. Det hade ju varit jättekul om man hade gjort en Emil Jönsson och varit först, men nu var det ju inte så kul. Nej, det var ju inte det. Men någon gång, jag menar, Emil Jönsson kanske har gjort av med all sån rammel karma som svenska truppen har haft. Nej, jag vet inte. Han var ju först med att ramla i alla fall, Bön. Men ja, grattis. Och jag fattar om han var helt snurrig i huvudet också och inte visste åt vilket håll han skulle sticka ut armen. För det hade ju räckt om han bara hade liksom sträckt ut handen, så hade han ju tagit. Men du, på tal om antiklimax, 2-3 kronor, så här, damkronorna, de var också lite snurriga sista perioden. Det känns som schweiziskorna hade liksom gått in och dratt i sig med sin kaffe liksom. Aspiga. Ja, de bara, precis. De ja, och det är imponerande att se dem vända 0-2 till 4-2 såklart. Även om det är trist att inte damkronorna kunde försvara det. Men det tråkigaste av allt är det ju nästan att det är många av spelarna, de svenska spelarna som hotar med att sluta nu, som är så förkrossade och inte vill fortsätta mot hemma-VM. Varför vill de inte fortsätta? Är det för deras villkor är så dåliga eller är det för att de tycker sporten suger eller vad? Ja, de verkar trötta på det, ärligt talat. Och det kanske bara är smart taktik att de tycker att villkoren är så dåliga så att de nu sätter lite press på hockeyförbundet. Faktiskt, nu när man har ett mästerskap på hemmaplan. I sådana fall tycker jag det är smart. Vad tycker du? Ja, då absolut. De kanske tänker ett steg längre. De verkar bara varit väldigt, väldigt ledsna idag. Men ja. Och så var det curlingdamerna som fick sten ut. Ja, men det är över det minsta antiklimaxet ändå. Ja. De var ju trots allt väldigt nöjda med silver. Det är klart de ska vara det. Och det går inte att säga annat än att Kanada var värdiga vinnare där. Går rakt igenom turneringen utan att förlora den här match. Det är ju bara... Då är det guld. Strott. Ja, Sverige hade kunnat avgöra, eller vara lite mer offensiva i första halvan av matchen tror jag. Då hade de kunnat ta guldet. Men nej, det var inte så stort antiklimax. Det var bara sten ut hela dagen. Det var bara sten ut. Men du får snurra hem nu i kväll Sochi och ta nya tag i morgon. Tack för det. Hej. Hej.